Välkomna! Vi ska prata guld och ädelmetaller. Bra att känna till nu alternativa placeringar när börsen är lite skakig. Och med mig har jag ju Erik Strand från Pacific Fonder. Välkommen! Tackar, tackar. Du är ju en expert på ädelmetaller. Du förvaltar ju en fond som har just ädelmetaller, både guld och silver. Och har ett gediget intresse av det här. Så därför vill jag ha med dig här för att försöka få ut så mycket kunskap och förståelse för guld som investering. För många av våra lyssnare, de är vana vid aktier eller börs. Det är det man har ägt nu under lång tid och vanligtvis äger. Men guld, vad är din take? Vad är det som skiljer sig guld som investering mot börsen? Ska man gå riktigt på djupet så handlar det ju om i slutändan motpartsrisker. Alltså skillnaden att guld är en säker hamn. På engelska säger de safe haven. Ja. Och där ligger ju ett stort intresse att investera i guld. Och att avkastningen på guldexponering skiljer sig mot en börsexponering. Och bygger man en portfölj som ska hålla över tid så är det lämpligt att ha med guld. Just det, för de har en låg korrelation. Exakt. Men det här med safe haven, hur kommer det sig historiskt? Varför förlitar vi oss på guld? Ja, det är ju en väldigt lång historia. Guld har ju en historia på över 5000 år. Nu sitter ju så att säga centralbankerna med sina guldreserver. Och det stora är just motpartsrisken som vi var inne på. Att det finns ingen motpartsrisk. Och det är det man vill äga när det blir oroliga tider. För det är ju en egen valuta. Det är en egen valuta. I viss mån. Ja, det har en egen valutakod. Okej. För det är ju det du menar med motpartsrisk. När du handlar SEK, då har du ju motpartsrisk mot Svenska Riksbanken. Och sen liksom i andra centralbanker också med deras valutor. Ja, och alla lån och alla skulder. Exakt. Så finns det någonstans du kanske får din ränta, men om du inte får tillbaka pengarna. Då blir de inte så mycket värda längre. Nej. Har du inte det, finns ingen motpartsrisk. Just det. Det är en ren och skär tillgång. Ja. Men hur kommer det sig att det har en låg korrelation med börsen? Finns det någon förklaring till det där? Ja, i guld har man ju, jag brukar prata om det finns två trades-trender. Och det ena är en fear trade, när det är rädsla i marknaden. Då vill man ha den här trygga hamnen. Just det. Men sen när guldpriserna går upp och har sina cykliska perioder, när det går upp väldigt mycket, då kommer en greed trade. Alltså när man vill tjäna pengar på att priset går upp. Så det finns det är lite olika beroende på var vi är i marknaden. Ja. För det är just det där, man kollar lite relativt. För jag har förberett lite också, om vi kollar på börsen mot guld de senaste, egentligen tillbaka till 2003. Då ser vi ju den gröna linjen i börsen och den guldiga grafen är ju guld. Och de har generellt sett låg korrelation. Så när börsen är attraktiv, då har man sina pengar där. När den inte sen är attraktiv längre, då söker man ju alternativ. En safe haven för att placera pengarna. Och när man sen då kombinerar de här, att vi har både lite guld och aktieportföljen, ja, men då får man ju generellt sett en ganska bekväm utveckling. Och det är väl det som ofta är caset med att ha guld som okorrelerad riskspridning i portföljen. Ja, det är precis exakt vad det är. Och man ser ju här hur guld, ibland går guld upp med börsen, men också de perioder när börsen går ner väldigt mycket. Det är då som kanske guld är som absolut starkast. Ja. Att få den mellankurvan som sagt, där man både kan sova bättre och till slut också få en bättre avkastning, är optimalt. Ja, för mycket handlar ju om att minimera förluster. Förluster kommer ju alltid göra mycket mer ont att försöka ta igen i avkastning. Du har ju en exponentiell uppsida efter en förlust. Så därför finns det ju en vits av att försöka jämna ut avkastningskurvan. Ja, och det är viktigt med, tycker jag, just det som vi säger för portföljteori. Ja. För det man missat lite, när börsen gått upp nu i 10 år så är det ingen som har brytt sig om portföljteori. Att ha en portfölj som blir stabil. För stabil avkastning med avkastning på avkastning ger bäst resultat. Ja. Ja, men det är precis det jag är ute efter också. Men sen behöver man ju förstå att det är ju inte alltid en till en liksom låg korrelation. Utan det finns ju dagar då både guld och börsen stiger och dagar de båda faller. Men det är de övergripande trenderna vi pratar om. Mm. Men vad är skillnaden sen? För när folk vill investera i guld, då ställs man ju inför ett gäng olika val. Antingen har du den rena valutan, guldet. Eller så kan man ju investera i till exempel guldproducenter. Vad är din liksom tanke med skillnaderna där? Får man samma typ av exponering om du köper guldbolag? Ja, hela den delen är väldigt viktig och det är därför vi har skapat vår fond. Ja. För att ta bort det som vi kanske inte tycker är så bra och göra det hela ännu bättre.
Men annars är det ju guldet som du säger, eller guldgruvbolag. Skillnaden där är ju att guldgruvbolag som har drift blir oftast en hävstång på själva guldpriset. Jag brukar schabloniserat säga gånger 4. Och det gör ju att volatiliteten på guld är någonstans mellan 10-15. Guldgruvbolag blir då mellan 30-50. Ja. Det svänger väldigt mycket, kan ge väldigt hög avkastning. Problemet är att det är väldigt svårt att hålla en sån position över lång tid. Ja. Och risk att man säljer vid fel tillfälle. För i väldigt stor utsträckning är ju de beroende av vad står guldpriset i. Ju mer den stiger, ju mer lönsamt är det för dem att ta upp guld, så att säga. Enkelt förklarat, sen finns det ju andra faktorer. Och det behöver man ju ha med sig, för det är ett bolag. Så du behöver göra en bolagsvärdering också. Men guldet kommer ju påverka, och det är det som gör den här hävstången. Ja. Men silver sen då som tillgång, den har jag väl också hört någon gång att den är lite som guld fast på hävstång också. Ofta lite starkare utveckling när guld trendar och oftast lite mer negativ när det inte trendar. Finns det någon sanning i det där, eller vad är din take på det? Absolut, silver är väldigt intressant att investera i, och silver stiger mer än guld när guld stiger. Samtidigt silver är inte riktigt lika mycket det här vi pratar om safe haven som guld, så när det är oroliga tider då kanske inte silvret är så lika starkt som guld. Nej. Men i en uppgångsfas är det desto starkare och också en mycket mer volatil marknad. Just det. Så det finns en liten sanning i att det är också en typ som en hävstång på silver mot guld. Ja. Eller det är enkelt förklarat så att säga. Ja, men det är särskilt positivt att äga silver i en uppgångsfas för ädelmetaller. Ja. Och kanske inte då lika bra i en nedgångsfas för ädelmetaller. Men guld som investering, det finns ju även praktisk användning av guld. För jag menar, vi använder det i allt ifrån datorchip till mikroskop till många andra saker. Så det är inte bara en värdelös klump metall, utan det finns ju en viss praktisk användning. Hur ska man ha det i åtanke när man investerar? Får det någon påverkan på efterfrågan av guld? Ja, här är en ganska stor skillnad på guld och silver. Vi arbetar med båda metallerna. Och ädelmetaller är ju ganska unika. Ett exempel är ju från 1 gram guld kan du göra en tråd, 3000 meter lång tråd utan att den går av. Det är ganska 3 kilometer lång tråd? Oj. Utan att den går av på 1 gram. Alltså det är ett ämne som är väldigt unikt och det används i, ja, nu använder man till och med i cancerbehandlingar, alltså inom sjukvård, inom att byta ut kvicksilver, för guld är inte, och silver är inte giftigt för mänskliga kroppen. Så i all high tech, i NASAs nya teleskop. Man kan bara bygga det tack vare guld. Så att i all vår high-tech används ädelmetaller. Silver används ännu mer. Det är världens näst mest använda råvara. Och behövs i alla telefoner, datorer, solceller. Så hela vår förändring till cleantech kommer ju gynna då ädelmetaller. Ja. Så det finns en viss praktisk efterfrågan på dem också. Vilket borde ju driva priset uppåt. Men vad skulle du vilja argumentera för är det som påverkar priset mest? Den praktiska efterfrågan eller de här liksom cykliska trenderna på efterfrågan? Det som påverkar absolut mest skulle jag säga, det är väl sedelpressarna. Just det. Det är ju att när centralbankerna trycker mycket pengar, då tappar man förtroendet. Då finns de här typerna av ädelmetaller sånt till. Ja, och nu har vi ju då haft en period där det priserna gick upp mycket i början när det tryckte, sen har priserna gått ner. Guld har ju varit i en bear market, motsatsen till börsen som vi sa i början. Ja. Och vi är redo för en ny bull market när börsen kanske viker ner. För att man då kände att nu trycker de mycket pengar. Men sen så har det varit ett väldigt stort förtroende för centralbankerna under tiden. Och sen har vi haft då, säger vi, goda tider. Det konstiga är ju att man har fortsatt att trycka ännu mer pengar under så kallade goda tider. Och där tror jag marknaden har inte riktigt prisat in effekterna av allt som man har tryckt. Nej, för nu sitter ju de stora centralbankerna på ganska feta balansräkningar och förr eller senare kommer de rulla tillbaka delar av de där pengarna. Och det kommer ju göra att det stökar på börsen. Och då börjar ju efterfrågan på en sån här typ av tillgång. Ja, vi kan ju få 2 scenarier. Det ena är ju att de kommer att börja. Sen kan det bli så stökigt att de börjar trycka på igen. Ja, just det. Att de klarar inte av att dra ner. Det vet vi inte. Nej. Och har vi det scenariot, då kommer ju metallpriserna verkligen att gå högt. Just det.
Men sen är det ju också så att riksbankerna, eller Riksbanken i Sverige, men centralbankerna, de håller ju även en del guldreserver. För att, egentligen varför håller de guldreserver? Just det, för de vet någonting som inte vi vet igen. Ja. De är osäkra, de såg hur illa finanssystemet var då 2008, även om de överlevde. Och det gör ju att de har varit nettoköpare i guldmarknaden sedan 2010, varje kvartal efter kvartal. Vilka då? Och det är först och främst klart Kina och Ryssland som köper. Det som är jätteintressant nu är att Europa som inte har varit en köpare, att det har kommit då Ungern och Polen har börjat köpa mer guld. Sverige har inte köpt mer guld, men Sverige använder sin guldreserv i finanskrisen för att hjälpa våra banker. Så det är också väldigt intressant. Så alla sitter, och sen har vi, nu är det ännu mer intressant, vi har Mr. Trump som president, Kina, Ryssland vill inte vara beroende, handelskrig. Därför vill de ju bygga, alltså för de vill vara oberoende av USA. Just det. Ja, för Riksbanken, vår egna centralbank, håller ju på ungefär 125 ton av guld. Vilket har ett värde av ungefär 44 miljarder svenska kronor. Så att det finns ju en underliggande efterfråga i guldet, vilket också då borde hjälpa prisutvecklingen på sikt. Ja, man ser ju hur viktigt det är för dem, för att i både då USA och Tyskland så är 70% av valutareserven i guld. Just det. Att, och det är därför då är det också viktigt att alla vi investerare också har en andel i våra portföljer. Ja. Men om man ska försöka liksom summera ihop det, för kritiken mot guld är ju just att det finns ju inget, det finns ju ingen förnyelse i det. Du kan ju ta en tacka guld, stoppa in i ett kassavalv 30 år senare så har du kvar samma tacka. Och det är där kanske essensen ligger i varför man ska investera i det. För det är en värdebehållare snarare än en värdeskapare. Mm. Och i vissa tider är ju det mer intressant. För när vi då har en negativ utveckling på de som är värdeskapare, så kallade börs. Ja, men då vill man ju behålla värdet. Och där någonstans får vi då en låg korrelation. Det är min uppfattning av det. Ja, men och det ligger, man vill ju ha en värdebehållare. Ja. Silver är ju då lite annorlunda, och därför så när vi jobbar så jobbar vi ju då mer aktivt med silver när vi känner att cykeln är åt det hållet, att det är intressantare att industrin växer eller inflationen växer. Det beror lite på var vi är i världen så att säga i det finansiella systemet. Just det. Spännande. Och hoppas att det har hjälpt dig som lyssnare lite för att förstå vad guld är och lite även silver. Och framförallt att du tar med dig och kanske kollar nu när börsen är lite stökig. Har man rätt riskprofil och har man kanske rätt riskspridning i portföljen? Och det är ju sådana här typer av alternativa tillgångar. Någonting man kanske vill kolla på. Stort tack Erik för att du kunde ta dig tiden och förklara lite mer. Och sen så skickar jag med till er lyssnare. Få igång diskussionen. Investerar du i guld? Investerar du i silver eller inte? Och i sådana fall, varför? Så att skicka gärna in lite kommentarer så får vi igång diskussionerna och hjälper varandra. Så säger vi lycka till med ädelmetallsinvesteringarna. Adel.